give him a little of the start. Till race så byter vi plats. Det var grymt. Det är en schysst skön kille. Han ska avfatta tributo mot 570. Färgen är skitsnygg. Ljusblå liksom. Den är lite mer kontrollerad. Just, men det är fyrhjulsdriften hjälper till jävligt mycket. Man glömmer ju att den är... Det är liksom... De har passerat. Sen alltså det är sjukt att den varvar ju till 8000 varv. Ja, det är bra. Tja, är den original eller? Ja, det är det. Absolut. Säkert. Gasar då? Stämplar då? Vi kör då? Ja, kör bara här. Alltså. Ja, det är bara ju fullt. Ja. Fan vad det lät! Alltså mitt öra.